Skriv en funktion på formen y är lika med kx plus m då. Jag ser här. Vi har k redan som är 3 och m som är 7. Så y är lika med 3x plus 7. Vi måste titta på det här tiden. Glo på den. B. K är 0. Så y är lika med 0 gånger x plus m är 2. Så 2. Den här blir 0. Så du har bara y är lika med 2. C. K är negativ 3 och m är 0. Här är vi nu. Så är vi y är lika med negativ 3x plus 0. Och det behöver man inte skriva den. Så har vi y är lika med negativ 3x. D. Det är lite decimaler så jag är lite skraj. K är 0,25. X ser här. Här är jag fortfarande. Och sen m måste vara negativ 1. Så minus 1.